Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna en jätte efterlängtad kalender. Det här är Nordic Feel. Och den här kalendern har jag fått gratis ifrån Nordic Feel. De hörde av sig till mig för några veckor sedan och frågade om de ville skicka, eller om de fick skicka ut Nordic Feel och Eleven. Och det sa jag, det får ni jättegärna göra. Så, det har de gjort. Så jag är jättetacksam, men det är givetvis inget sponsrat. Allting här nedanför är reklamlänkar. Så om ni är sugna på att köpa den här eller någon annan kalender, använd alltid jättegärna reklamlänkarna under videon. Det hjälper mig jättemycket. Även om inte jag har betalat för just den här kalendern, så har jag redan köpt 40 stycken till kanalen. Så, jag hoppas att ni är taggade, för jag är jättetaggad på den här ifrån Nordic Feel. Den är jättefin tycker jag. Jag har ingen aning om någonting som är här i. Allt det är helt bortom mig. Jag tror att priset på den här är 1199, men jag är inte helt säker. Kolla i reklamlänken innan. Och jag är skittaggad. Prenumerera om ni inte redan gör det, det betyder jättemycket för mig. Och sen tycker jag att vi hoppar in i den här lilla, jag kommer nog behöva min lilla pincett. Lucka nummer 1 i Nordic Feels adventskalender, vad djupt den var. I Nordic Feels julkalender, adventskalender 2020. Nu ska vi se. Ifrån Clarins så har vi deras 01 Wonder Perfect Mascara 4D. Jag kommer inte bryta plomberingen för den här lilla, ifall att jag inte kommer ha den kvar. Ni förstår ju när jag öppnar så mycket adventskalender att även om jag tycker jättemycket om saker så kan jag inte behålla allting. Det här är i alla fall en multidimensionell mascara. No clumping, curving och definition. Spännande. Älskar Clarins, har inte testat så mycket, men allt jag har testat har jag älskat. Så jätteroligt. Lucka nummer 2, det var det här med pincetten hörni. I lucka nummer 2 så har jag något jättelitet, verkligen. Nämen, lyll plutten. Det här är från Filorga och det här är deras Optim Ice. En av mina absoluta favoritprodukter ifrån Filorga. Nu ska vi se, jag ska stänga av ljudet på min telefon för annars kommer ju ni och jag och alla andra bli tokiga. En utav Filorgas absolut bästa produkter tycker jag. 4 ml, det är ganska lite, men för att vara en ögonkräm så klarar man sig på de här väldigt länge. Glad att just Optim Ice är med, det är som sagt en av mina favoritprodukter ifrån märket. Så jag är väldigt glad att det är just den som är med. Gud, jag är redan varm, jag brukar inte ha utsläppt hår för att det blir så varmt när jag sitter framför lamporna, men here I am. Jättekul. Lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så är det någonting annat, givetvis. Ska vi se här. Oh, någonting från Clinique. Ifrån Clinique så har vi fått deras Fresh Pressed Daily Booster med Pure Vitamin C 10%. Det här är alltså en Activate with Cap on, Use Within 7 Days. Det är typ som en plombering här. Jag antar att det här är en sån här super fresh som en boost grej, inte ett varje dag serum utan en boost som man har från och till. Shake before use. Jag har testat en hel del från Clinique men inte jättemycket. Jag har ingen aning om den här produkten, jag har aldrig sett den innan. Men jag gillar Clinique överlag som ett märke, så det var ju roligt. Vitamin C är tyvärr inte heller en favoritgrej på min hud. Jag har en tendens att bryta ut lite av vitamin C tyvärr. Men kul ändå, för att jag vet att vitamin C är jättepoppis. Så det blir bra. Lucka nummer 4 ifrån Nordic Feel. Där har vi, ska vi se här, ifrån Babour. Ifrån Babour har vi fått en ampull och det är deras Hydration Plus. Jag har fått så många såna här ampuller hittills i alla adventskalenderna. Hittills så tycker jag att det är lite snålt. Den här kalendern kostar ändå 1200 kronor, det är ganska mycket. Men det kanske kompenseras av några större full size, vi får se. Ampuller är ok, men det är verkligen en engångsgrej. Ja, det är väl trevligt, men inte mer än så. Absolut inte mer än så. Lucka nummer 5. Det går ganska fort hittills. I lucka nummer 5 så är det, ifrån Essie så är det en olja, deras apricot oil. Jag älskar den här, ska jag definitivt ta. Vi ska bryta upp den på en gång. Jag bygger naglar, eller jag går hos nagelsalong och bygger naglar som ni vet. Så jag behöver definitivt olja mina, vad gott den här luktar det. Mina små nagelband.
Den här luktar helt fantastiskt gott. Okej, okay, I love that. Älskar sånt. Det här är perfekt storlek också att ha med sig och så, för man behöver ju pensla ganska många gånger per dag. I love that. Really nice. Lucka nummer 6. Julafton. Ska vi se. I lucka, oh, from my favorite brand. Från Dermalogica har vi fått deras Calm Water Gel. Och det här är alltså en water gel moisturizer som återfuktar torr och känslig hud. Jag tror inte att jag har testat den här. Låt oss se hur den ser ut bara. 10 ml för övrigt, inte jättedumt, för Dermalogica är väldigt väldigt dyrt, men ja, 10 ml. Älskar Dermalogica, älskar att de är med i så många kalendrar, för det är verkligen ett märke som jag hoppas att fler hittar till. Superkul, 10 ml ändå. Helt ok. Lucka nummer 7. Vad har vi här då? En, oj, vad är det? Brow Food. Från märket Brow Food så har vi fått deras Camomile Makeup Eraser Pen. Jag vet inte vad det är, okej. Ah! Så om man gör ett boo-boo, typ med eyeliner eller liquid lipsticket och så, då kan man ta den här och helt enkelt alltså rätta till med. Har aldrig testat en sån här innan. Spännande, så man ska bara använda den då och liksom rätta till linjer och sedan torkar man av tippen och låter den vara igen. Den här lät jättespännande. Jag har aldrig testat en sån produkt. Jag vet att några såna här produkter finns, men jag har aldrig testat någon innan. Så det där får vi ju verkligen investera lite tid i. Jag antar att det där inte var en full size heller tyvärr. Var det nummer 7 eller? Här är nummer 8. Ska vi se. Hittills mycket små storlekar, men som sagt det kan lätt kompensera ganska fort. Oj, ifrån Elizabeth Arden har vi fått deras parfym som är, eller Eau de Toilette spray är det, i white tea. Det här är väl ändå det mest optimala. Alltså det här måste ju vara en av de äldsta parfymerna som vi allihopa har ett minne av. Åh, oh, det är till och med lite, jag trodde det skulle vara sån här. Den här luktar jättegott. Mm, jättetrevlig storlek också, älskar parfymer i den här storleken. Och det är en jättefräsch, väldigt lätt doft som jag tror att väldigt många personer skulle tycka om. Super super söt verkligen, älskar att få parfymer, gärna en eller två i varje kalender. Jag tycker det är roligt. Lucka nummer 9. Än så länge är det mycket små storlekar. Kom igen Nordic Feel, jag lägger ju min tro hos er. Här är någonting lite större. Nu ska vi se. Oh, det är en till scent. Och det här är Hugo Boss. Det här tror jag är en rollerball eller? Det här är Hugo Boss. Ja, det är det nog. Hugo Boss The Scent for Her. Åh! Luktar helt fantastiskt, den där måste jag ha kvar. Alla parfymer går ju omedelbart till min vän Emma annars. Men den här luktade jättegott. Jag har inte haft de här själv någon gång, men jag känner igen båda dofterna. Så jättekul. Det här är en Eau de parfym, så den är lite starkare liksom. Så himla roligt, jag gillar verkligen att få parfymer i. Jag vet att det är väldigt svårt, men jag tycker inte om att köpa full size parfymer utan att testa dem lite, för att jag har väldigt haft mycket problem i alla fall tidigare med huvudvärker och migräner och så. Så att dofter är liksom inte så lätt för mig, men jag älskar att få testa dofter. Nu har jag ingen aning om vilket nummer vi var på. 9 kanske? Ja, det tror jag. Då är vi nummer 10 som är en ganska stor låda. Oh, cheap masks. Och det är 2 stycken cheap masks. Nu börjar det bli bättre här. Nu är det här är alltså från märket Be Here Now. Och det är 2 stycken sheet mask, det är deras Relax and Let Go och Inhale Exhale Glow Returning, och det här är Moisture Boosting. Superkul, älskar sheet masks. Det vet ni också att jag tycker det är jättekul. Perfekt grej, jättekul att de skickade med 2. Så att man faktiskt kan bilda sig lite mer blick utav det hela. Absolut fantastiskt, stor chans att jag behåller för mig själv. Lucka nummer 11. Ska vi se. I lucka nummer 11 så är det. Åh, oh, den här har vi fått i någon annan kalender också, men jag vill inte säga vilken. Det här är Clarins Instant Eye Makeup Remover. Jättekul, Clarins är väl ett jätteroligt märke tycker jag. Vi har redan fått en Clarins grej ju. De hade ju kunnat få komma i samma faktiskt för en så här prislapp på kalendern. Men den här är ju tydligen, och efter att jag sparade den här från den andra kalendern som jag öppnade, och jag har läst så mycket bra betyg om det här. Chansen att jag behåller den här är nog också ganska stark. För den verkar jättebra. Jag har inte hunnit testa den än.
Men jag kanske ska testa den sen, jag har en väldigt vattenfast eyeliner på mig idag. Skitkul, kommer definitivt ta kvar. Och Clarins är ju svindyrt, så I love it. 12 är också en stor en. Och i lucka nummer 12 så är det Ain't nobody got time for that pre-shower 9 minute tan. Det här är alltså en self-tanning mousse från B-tan som går på 9 minuter. Det här måste vara perfekt att resa med. First up, get naked. Det är så jag gillar det. Och sen tanna, har den på i 9 minuter. Och sen skölj av. Spännande, den där måste jag testa. Aldrig hört talas om märket innan. B-tan, eller B-tan antar jag att det är. Spännande! Jag gillar att det är bra mix på grejer i alla fall. Det får de verkligen ett högt betyg på. Lucka nummer 13. Julafton fortsätter. I lucka nummer, jag har flera gånger, både i Lyko-videorna och Skin City och så, pratat om Maria Åkerberg, så jag kör inte ranten en gång till. Men det här är Maria Åkerbergs eye cream, och det ser ut som att det här skulle kunna vara en full size, för det är 15 ml. Skitkul, älskar ögonkrämer, jag vet att det inte är någonting som alla använder. Men ett jättebra tillägg, speciellt jag som är så himla torr i under ögonen eller runt ögonen. Älskar det, jättekul också, med en liten full size. That's what we like. Lucka nummer 14. Eller är det 14 ens? I lucka nummer 14. Oj, från X-Brow har vi fått deras Perfect Brow Tweezer. Oj, det är bra. Den bara gled ur. Det var hål liksom. Alla behöver väl en god bryn pincett liksom. Jag behöver alltid nya pincetter, vi har sett väldigt lite pincetter i år, det brukar annars vara en väldigt populär utfyllnad. Men, det här tror jag är en riktigt bra pincett, det här känns inte som en utfyllnad. Det här känns som en, ska vi se här, jag har hår i munnen. Det här känns som en superfin produkt att få. Mycket hellre det än en nagelfil eller någonting annat. Och jag har väldigt testat väldigt lite från X-Lash och X-Brow då, så det blir väl jättekul. Tycker ni inte det? Jag tycker det. Lucka nummer 15. Den är tung. I like it. Nu har den börjat återhämta sig lite tycker jag. En av mina absoluta favoritprodukter i hela världen. Det här är Nuxe, deras multipurpose dry oil för face, body och hair. De här fick vi väldigt många av förra året. Det här är dock floral varianten. Det är alltså samma som deras originalolja. Men med blomdoft. Och jävlar, vad gott den luktar. Om man inte tycker om originaldoften så är det här helt perfekt. Den har lite rosékork och så. Fantastisk olja. Perfekt att ha i håret. Perfekt. Jag älskar att låsa in fukt med den här. Jag vet inte hur många såna här jag har igång. Jag brukar ha dem här överallt. Jag har den i mitt makeupartist kit. Jag har den överallt. Absolut fantastiskt. Jättekul. Verkligen genuint. Jätteroligt. I lucka nummer 16. Så är det. Ja. Ifrån L'Occitane så har vi fått deras shower oil från Almond-serien. Fantastiskt roligt, jag sparade faktiskt den här ifrån L'Occitane-kalendrarna som jag faktiskt har öppnat redan på kanalen. Och jag har använt den flera gånger, superhärlig verkligen. Så jag är glad att få en större storlek. För den här är ju grym, 75 ml, den här kommer räcka jättelänge. Jag tror kanske att det här är en full size, jag tror inte att den kanske säljs så himla mycket större, men absolut avgudar om man är torr i huden, och det är ju jag, speciellt nu när det kommer till vintern. Så roligt! 17. Vi börjar närma oss något, typ tar slut. I lucka nummer 17 så är det ifrån Sebastian Professional, deras Dark Oil Hair Oil. Wow! Jag tror också att det här är en full size, eller alltså det är en bra storlek. Åh, jävlar vad sexy doft. Shit. Snacka om dark oil, det är väl till håret. Hair oil, ja, den här måste vi ha kvar. Jag älskar håroljor, men en av mina favoriter är den här. Den här använder jag väldigt mycket. Luxe oil ifrån Vella, men jag är alltid, och nu har jag använt den här väldigt mycket på senaste. Olaplex olja, det är den jag har i håret idag. Men wow, kommer definitivt behålla. Älskar storleken på sånt här också, för hur mycket olja går man igenom då? Man tar ju typ en droppe varje gång liksom, trots att jag har ett stort burr. Åh, det var jättekul, det luktar jättegott. Och jävla så sexy doft. Lucka nummer 18. I lucka nummer 18 så är det ett nagellack ifrån OPI, och den här matchar typ min läppfärg.
Eller hur? Den är lite ljusare bara. Så jävla fin. Jag gör ju mina naglar på salong, men den här hade ju passat perfekt till de här. Ni fattar ju vilken typ av färg jag är inne på just nu. Super super fin färg. Mycket glad att de tar med ett så fin färg istället för typ en röd eller så. Det är så mycket, man har ju bara typ det runt jul och inte annars. Så ja, jätte jättefin färg. Lucka nummer 19. I lucka nummer 19 så är det ifrån Schwarzkopf. Deras Hyaluronic Moisture Kick Spray Conditioner. Jag använder väldigt sällan spray conditioner för mitt hår mår väldigt väldigt bra, så jag har liksom inte så trassligt hår, jag behöver inte mjukare så mycket. Nu är det lite burrigt för att jag stoppade bara, alltså jag tog bara ut det jag har haft bara i en bun innan. Men jag tänkte att jag skulle ha det utklippt i alla fall. Jätte jätte kul grej att få. Det här är också sånt som man inte går igenom så mycket. Den här kanske min systerdotter skulle älska som har så trassligt hår. Jätte jätte gott luktade den i alla fall. Bra storlek också på såna grejer. Man går ju liksom inte igenom det så himla snabbt liksom. I lucka nummer 20. Whoa! This I'm excited about. Det här är från Moroccan Oil. Och det här är deras Intensive Hydrating Mask. Åh, lord i hela bomben. Det här är ju ett galet bra serie. Jag älskar den här serien. Det finns många som imiterar de här som heter lite liknande. Men just Moroccan Oil, åh, så bra. En av mina absoluta favoritgrejer till håret. Jag har använt den här förut i full size. Absolut älskar, kommer alltid att behålla, kommer inte låta någon annan få den. Fantastiskt, så himla bra. Snacka om att återfukta håret. Lucka nummer 21. Åh gud, vilken flashback jag får. Och alla ni som hängt med mig på kanalen vet nu vad jag ska vara dramatisk. Det här är ju det här är Lernberger Stasings Dry Clean. Och Lernberger Stasings Dry Clean fanns tidigare i Black. Och jag har gått igenom, nu skojar inte jag när jag säger att jag har gått igenom 50 sådana flaskor i mitt liv. Det är, jag har varit svarthårig jättemånga år. Och jag, det finns inget torrschampo som det. Och många har sagt, men testa den vanliga dry cleanen, den är bra, den funkar på svart hår. Jag har inte gjort den, nu får jag definitivt göra det. Men dry cleanen i Black, det var ju min jam alltså. Om ni kollar på alla empties, nu har ju de varit slut i typ ett halvår då för att de inte görs längre. Men alla empties i hela mitt liv så har jag gjort dem. De här är helt fantastiskt jävla bra. Så bra. Så bra, så bra. Jag är så glad fast jag är så ledsen. Lucka nummer 22. Jag ska vara dramatisk sen. Ifrån Estelle. Jag vet aldrig vad man säger, Estelle eller Estelle och Tild, så är det deras Antioxidating Eye Cream. Och det här är också en full size. Roligt. Kanske inte bästa kommer att det var två stycken just det när det var stora storlekar, men jättekul. Även den här är 15 ml då. Den är den har massa antioxidanter i sig från blueberries bland annat. Och den ser superfin ut. Den har blueberry extract, white tea extract och rosehip oil. Älskar ögonkräm. Det blir en vinnare hörni. Två luckor kvar. Låt oss se vad som är i den. Den här kalendern återhämtade sig hörni. Bli inte avskräckt av mina kommentarer från början. I den näst sista luckan så är det från Frank Body. Deras coffee scrub. Den här har jag fått i diverse kalender. Jag brukar tyvärr alltid ge bort den för att jag känner inte att jag behöver den här. Men jag kanske får testa den i år. Det är en coffee scrub som man då lägger ihop med huden och bara så. Säkert jättebra. Jag har inte testat, eller har jag det förresten? Det har jag nog förresten, jag testade Nora förra året men jag kommer inte ihåg vad jag tyckte. Jag får göra ett nytt försök. Hade jag tyckt illa om den så hade jag säkert kommit ihåg. Lucka nummer 24! Var är du? Måtte det vara något bra. Det är två saker. Första saken är Clinique's High Impact Mascara i en proof size. Älskar storlekarna på såna här mascaror. Älskar den här mascaran, den är helt fantastisk. Den hade dock kunnat ligga i kliniklådan. Däremot, den sista är Estée Lauder Full Size Läppstift. Det var på tiden att det kom lite smink tycker jag. Det här är i alla fall Estée Lauder i 530. Och det här är i färgen Unshakeable. Jag tror att vi måste plombera, även om jag vet inte om jag ska ha den kvar. Chansen att jag kommer ha det är väl ganska stor. Eftersom det inte var så mycket smink i den här så kommer jag säkerligen vilja spara lite grann. Men ni ska få se hur färgen ser ut om jag lyckas komma in i den här plasten. För att Estée Lauder gör ju en fantastisk formula på sina läppstift. Jag ska inte röra den så får jag bestämma, åh, kolla bara förpackningen.
Åh, so sleek, so sexy. Åh, och magnet. Jag älskar alla läppstift med magnet. So sexy. Åh, vilken färg. Åh. Den här kommer inte någon annan än jag få äga. Åh, absolut marvelous. Fantastisk sista lucka. Åh, vilken kalender hörni. Någonstans i bild nu så kommer ni att få se en sammanfattning på allting som vi har öppnat. Men alltså, wow. Woohoo! Det började lite shaky tycker jag, lite provskrejer och så, men de gjorde ju faktiskt någonting som jag alltid brukar gnälla över, att de dåliga sakerna brukar komma i slutet på de flesta kalendrar, men så är det inte här. De som är lite tråkigare, typ babor, enampull liksom och så, de kommer tidigt så att man sen bygger upp det. Och det finns riktigt mycket bra grejer i den här kalendern. Den är varierad, det är till kroppen, det är till håret, det är till ansiktet, det är lite smink, det är liksom doft, det är rubbet. Och jag tycker att det är en jättebra kalender. Är den värd 1199? Det kan bara du själv avgöra. Men hade jag betalat de pengarna och fått hem den här kalendern så hade jag varit jättenöjd. Det kan jag verkligen med gott samvete säga. Så tack så mycket Nordic Tree för att ni skickade hem den här jättefin kalender verkligen. Jag lämnar en reklamlänk till den här nedanför. Jag hoppas att ni är taggade och kika på den om ni inte redan har gjort det. Och sen så syns vi igen i min nästa video.